Jag tror Jennifer Allen cyklar på det. Ja, jag tror det. Jag tror jag skulle bajsa i trosa. Jennifer Allen är riktigt topp det. Jennifer Allen, jag tror att det var Hanne Nylén. Men jag vet inte, för vi var... Den var efter oss. Nu är de efter oss, nu cyklar vi. Vi cyklar helt nakna här då. Det är pinsamt här. Det är väldigt pinsamt. Ja, bara så. Oj, oj, oj. Ut på vägen, ut på vägen. Offroad, offroada. Vilken cykel vi har byggt. Det cyklar helt arten nu. Vad fan för? Vi är P18 och leker. Ja, det går vidare till bloggen då. Ja. Jag tror att vi är ganska dumma. Ja, vi åker nästan 100 va? Hoppas inte snuten tar oss. Det går fort som fan. Och ni märker det så har vi ett Vespa-hjul fram. Väldigt fint Vespa-hjul. Ja. Och varför cyklar du helt naken då? Ja, jag förstår att Pegga, han var så sugen. Jag var så sugen. Ja, de hänger där. Där hänger de på styret. Helvete, det kommer en bil. Oj, in på vägen. In på vägen. Tänk att det är morsan. Nej du, skynda då. Jag kan inte bromsa. Nej. Det var äckligt. Det är ful. Ja, och det här går vidare till bloggen då. Ja. Ja, lite längre. Nej, jag var glömd. Nej, var pausar vi här då? Jag tror att vi pausar.